Det finns flera saker att tänka på för att utnyttja användandet av stallgödsel på ett optimalt sätt. Att minska behovet av mineralgödsel är bra för både miljön och den egna ekonomin, och allt handlar om att göra rätt val vad gäller täckning, tidpunkt, plats och myllning. Claes Olai har en växtodlingsgård utanför Norrköping och investerade för 3 år sedan i en flytgödselbehållare på 3000 kubikmeter och ett slangmatarsystem på 2 kilometer som täcker hela gårdens areal. En investering som kraftigt reducerat gårdens behov av mineralgödsel. På lång sikt så utarmar man nog en sån här gård om man inte tillför mer mullhalt och mera ämnen än bara mineralgödsel. Och då började jag titta på det här med efter att vi gjorde en växtnäringsbalans på gården genom greppar. Och växtnäringsbalansen visade att det fanns ett stort överskott av kväve på hösten eftersom man endast haft möjlighet att gödsla på hösten. Genom sin investering kan han nu sprida flytgödsel redan på våren och på så sätt utnyttjas kvävet och näringsämnena på ett effektivare sätt och vårsådden tar upp mer kväve. Giva då på 30 ton ungefär, 25-30 ton brukar vi lägga. Vi får då ut en 40 kilo kväve på allting då. Men i år har vi blandat i ammoniumsulfat och då dubblar vi ungefär det, så vi hoppas att det ska hamna på ungefär 80 kilo enja. När man har en flytgödselbehållare är det viktigt att ha ett bra svämtäcke. Med ett bra svämtäcke halveras ammoniakavgången. Utan täckning kan uppåt 10% av totalkvävet gå förlorat i form av ammoniak. Ammoniakavgång bidrar till försurning och övergödning. Med ett tätslutande tak blir förlusten ännu mindre. Och målet med gödslingen är att få ner rätt mängd näring vid rätt tillfälle. Flytgödsel är viktigt att sprida så nära in på skörd som möjligt. Till exempel i växande gröda eller inför sådd av raps. Rapsen tar ju upp jättemycket kväve på hösten och det är ju väldigt bra. Om man ska sprida gödseln på hösten. Ska man sprida den på våren så kan det ju vara väldigt bra att kunna bruka ner den snabbt. Till exempel inför vårsådd om jordarna medger det. Om man har fastgödsel så är det ju kanske bra att sprida den på hösten inför vårsådd. Eftersom det tar ju lite tid för halmen att brytas ner i fastgödsel. Om man sprider den nära in på skörd, då är det ju risk att man får en kväveimmobilisering, att mikroorganismerna i marken tar kväve från jorden för att bryta ner gödseln. Och det vill man ju inte ha, då blir det en kvävebrist i grödan. Oavsett när man sprider är det mest effektiva sättet att minska ammoniakavgången att snabbt bruka ner gödseln i marken. Risken för fosforförluster minskar också när gödsel och jord blandas. I Skåne, Halland och Blekinge är det lag på att gödseln ska brukas ner inom 4 timmar efter spridning. Något som är viktigt för att utnyttja stallgödseln effektivt och minska behovet av mineralgödsel är att använda sig av markkartering. På så sätt kan lantbrukaren hitta rätt plats för att sprida rätt mängd gödsel. Ibland blir det lite för mycket gödsel på vissa skiften. Och det är lättare att sprida på de som ligger närmast gården också. Kostar lite pengar att transportera den ut till skiftena som ligger längst bort. Och det är kanske egentligen de som skulle behöva näringen mest. Claes Olais investering i slangmatarsystem gick på 1,9 miljoner kronor. Han räknar med att investeringen har betalt sig på 10-15 år. Ja, nu är år 3 när jag har slutat och hittills i år inte fått en enda dusch över mig själv. Så kan jag väl inte säga annat än att nu börjar jag känna sig riktigt bra. På lång sikt ska det bli ännu bättre, tror jag. Så jag får också lika grönt gräs som grannen har.